jätteroligt att bli inbjuden och prata för er. Nu har jag några minuter på mig, så jag ska försöka klämma in det ni verkligen behöver veta. Vem är jag? Vilken funktion har jag? Ja, Lars-Mikael Lundmark heter jag. Jag jobbar som HLR-organisatör, en av länets tre organisatörer. Vi är baserade på KTC, det kliniska träningscentrum som finns på varje sjukhus idag. Men det där, jag undrar ibland vem jag är. Det måste jag vara ärlig och säga. Det är mycket på kartan. Vad tror ni att ni ska få höra idag? Mycket på få minuter, kan jag ju säga. Bland annat det här. Hur agerar vi när någon får hjärtstopp? Vad gör man? Hur fungerar en hjärtstartare? Grova drag. Hjärtstartare i samhället på publika platser, allmänna anläggningar. Där kommer ni in i bilden ganska omedelbums. Ja, vad gör vi när man får ett hjärtstopp? Jag vill se sådär. Väldigt åskådliggörande bild. Det är två kontroller ni gör. Är de medvetslösa eller inte? Andas som normalt. Andas som uttaget. Andas som konstigt. Ja, är de medvetslösa andas? Ja, men då gör ni så här. Stabil sidoläge. Ring 112 och larma. Men däremot, nu kommer vi till de vitala sakerna. Är de medvetslösa och inte andas eller andas jättekonstigt? Betrakta det som ett hjärtstopp. 112, larma för ett förmodat hjärtstopp. Agera utifrån att det är ett hjärtstopp. Är det inte det så lär ni få en rak höger så småningom och han som ligger där när ni börjar komprimera. Och börja göra HLR. Och upprepa det här. 32 mitt på. Ni kommer få råd av larmcentralen hur ni ska agera. Och det som stök upp ses, finns en hjärtstartare i närheten. Hämta den och använd den. Då kommer vi genast in på det här. Hur fungerar den där rackaren? Ja, det här är en väldigt smidig apparat. Nu får inte jag prata märken och sånt där. Den här har landstinget upphandlat. Det finns på vårdcentralerna. Alla vårdavdelningar. Mycket enkel apparat. De är halvautomatiska med ett analyssystem. De levererar lite lagom mycket energi, 150-60 joule. Har 2-3 knappar. En av- och på-knapp och en defibrilleringsknapp där den utlöser elstöten. De har klisterelektroder. Och här vill jag bara påminna om att det finns speciella elektroder för barn. Man kan defibrillera barn från 1 år och uppåt. Ändå, mellan 1 och 8 år måste man ha barnelektroder. Det finns maskiner som man kan göra en inställning på också. Den ger rådgivning på svenska enligt Svenska HLR-rådets rekommendationer. De råd ni kommer att få av era hjärtstartare, att lätta på klädseln och fästa elektroderna i ett anvisning. Det kommer att sitta en bild på klisterelektroderna och på hjärtstartaren, hur ni ska göra. Han kommer att be er avvakta. Då analyserar han i regel. Att inte röra på personen i fråga inför en elstöt. Och att trycka på defibrilleringsknappen. Och att omedelbart påbörja HLR av god kvalitet. Det vill inte låta lite svårt. Hur många här har gått en HLR-utbildning sist? Ja. Efter 2011? Bra. Var femte år kommer nya utbildningsrekliner. 2016 kom förra, så 2021 blir nästa gång. Det blir bara tipsa om det. Så ni kan planera in när ni ska ha utbildning nästa gång. Hur hanterar man den här apparaten vid samma med hjärtstopp? Det är inte konstigt än så att sätt på hjärtstartaren. Starta den samtidigt som någon gör HLR. Koppla på elektroderna enligt de anvisningar ni kommer att få. Både med röst och bild. Och följ de övriga instruktionerna. Det är egentligen vad ni behöver göra. Och det är så
Det är bara att följa dem ända tills räddningstjänst eller vårdpersonal tar över. Eller ni lyckas återuppliva en person. Nu kommer det till en viktig del av det hela. En del här i rummet har säkert hjärtstartare i sin verksamhet. En del funderar på att köpa in. Utse en ansvarig för den utrustningen. Som ansvar för den periodiska tillsynen. Och byta batterier och elektroder. Det är jätteviktigt. Generellt brukar man säga att man ska kolla att maskinerna fungerar. De ger interna felindikationer. En gång i veckan. Batterier och elektroder måste bytas var tredje, var femte år. Vi har ökande incidenter av hjärtstartare som inte fungerar. Tack vare att man inte har sett att batterierna har tagit slut. Byt alltid batterier och elektroder efter användandet. Och förvara den där ni kan komma åt den. Eller lös inte att den är inlåst någonstans där ingen kommer åt dem. Så man måste bryta sig in. De exemplen har vi lite varstans. Det finns speciella skåp. Både larmande, internlarm och larm till larmcentral. Och så, om de skulle få ben att försvinna. Det händer. Och det finns även uppvärmda skåp. För vårt arktiska klimat. Det kan vara bra att veta. Då kommer vi till det här. Hjärtstartare ute i samhället. Är det viktigt att vi har de här ute i samhället? Vad säger ni? Ja. Det tycker jag också. Varför? Man kan hålla på i flera timmar och rada upp där. Vi blir fler och fler äldre. Vi vet, har ju sett den här pyramiden. Statistiken över hur att vi blir faktiskt äldre och äldre. Och även vi har en hel del yngre hjärtsjuka. Så då, i och med det ökande antalet personer som faktiskt är fullt aktiv, fysiskt aktiva så ökar naturligtvis risken att det händer någonting förr eller senare. Det ger en ökad möjlighet att rädda människor till livet. Det här är 2015 års statistik från Nationella hjärtstoppsregistret. Nästan 8 av 2 dör vid plötsligt hjärtstopp per år. Varav över 5 500 utanför sjukvården. Så det är bra att det finns. Och de flesta dör av sånt som kan åtgärdas med en defibrillator. En tidig återupplivande av en person ger en minskad omfattning av skador, neurologiska skador. Ska vi prata kostnader så är det samhällsekonomiskt att vi faktiskt gör det. Det är tidiga och snabba återupplivande människor. Och det blir för att tala om det mänskliga livet också. Och minskade problem för de drabbade och deras familjer i övrigt också. Och kostnaden för en hjärtstartare är i sammanhanget förhållandevis försumbar. Det där är det spann som finns. Det finns någon som är lite dyrare, det finns de som är betydligt dyrare. Men räkna med kring 20 000 finns de. För att avrunda det här så finns en del hemsidor som kan vara av intresse för er i den situation och position ni har. Första det är vår ledstjärna, Svenska Rådet för HLR. Gå in på den och titta, för den vänder sig till allmänheten. Den vänder sig till er som organisationer också. Hittar väldigt mycket matnyttigt. Både statistik och forskning och pågående projekt. Nästa det är hjärtstartarregistret. Har ni en hjärtstartare idag eller har tänkt köpa, gå in och registrera den på det här registret. Det finns en tanke med att den ska kopplas till 112 så småningom. Och sista hemsidan det är de som tar fram de europeiska utbildningsprogrammen som sedan rådet tar över och omarbetar utifrån svenska riktlinjer. Jag hoppas att lite mening med att det här och prata är att jag ska väcka lite tankar, idéer och funderingar. Så har jag gjort det så kommer det finnas kvar under lunchen. I alla fall bara vända och mejla till mig. Tack för den här gången.